En liten vän som just varit med om ett riktigt trauma. Har du ett djur som har varit med om ett trauma? Han kanske har blivit misshandlad i ett tidigare liv. Eller varit med om en olycka. Varit med i ett hundslagsmål. Och så vidare. Vad det nu kan vara. En hund som har varit med om någon typ av trauma. Då kan Dr. Bach vara enormt stor hjälp. Vill du ha en konsultation med ditt djur och mig, så mejla mig till mariaisabelle.se. maria@mariaisabelle.se. Det är oftast väldigt lätt att ge sitt djur Dr. Bach blomsterdroppar av den anledningen att de själv ofta vill ha. De vet rent instinktivt att Dr. Bachs blomstermedel är bra för dem.